Gratulerar den här killen som en av de mest uppoffrande spelarna, kan vi tycka, i modern tid för Leksand. Var med och gnuggat i Allsvenskan och gnuggat SHL upp och ner och aldrig vilat ett byte. Kolla vad som händer här inne nu, Niklas. Häftigt. Alla ställer sig upp. Det här är häftigt. Det här är häftigt. Hela hallen sitter krigare. Ja, man blir på lite så här gåshud. Häftigt.